Det jag tycker är härligt med att producera pasta är att det är konkret. Det är någonting man kan ta på, någonting jag kan smaka på. Jag kan direkt se om det har blivit bra eller inte. Det är härligt. Vi producerar pasta dygnet runt. Ungefär 6 ton i timmen och 24 000 ton per år. När vi producerar pasta så blandar vi vatten och duromjöl. Vi låter degen vila några minuter och sen pressar vi den genom en form i högt tryck. Formen ser olika ut beroende på om det är makaroner eller spaghetti eller fusilli. Sen handlar det om torkning. Många stannar kvar länge. Jag har jobbat här i 12 år och känner mig fortfarande som ny ibland bland de som har jobbat här i 25-30 år. Far och son kan jobba bredvid varandra, bröder jobbar tillsammans. Det är många som umgås även privat. Och det märks. Jag gillar att gå omkring i fabriken och känna värmen från torkan och se hur makaronerna pulserar fram. Då känner jag mig hemma.